Valbar hos Malou, det är något av det roligaste jag vet. Jag tycker politik är kul. nämligen. Det hoppas jag ni gör också. som inbjudna, annars skulle ni inte jobba med Det Det är spännande och det rör sig mycket över gränserna i politiken just nu. Jag har bjudit in Johan Forssell, moderat. Du är rättspolitisk talesperson. Mats Persson, liberal ekonomisk-politisk talesperson, och ni alla riksdagsledamöter. ska jag säga. Henrik Winge från Sverigedemokraterna, integrationspolitisk talesperson. Och jag hade tänkt att vi ska prata om två, saker, två ämnen som är aktuella. Det ena är gängvåldet, skjutningarna. Eh, och det andra är eh, klyftorna eh, i samhället, inte minst inkomstklyftorna som växer. Men jag tänkte att ni skulle få börja med att göra det här som vi alltid börjar med. Eh, placera ert parti i förhållande till de andra. Du har varit här förut, eh, Henrik Vinge. Ja. Varsågod, du kan få börja visa de andra hur det går till. Ja, tack. Mm. Även om jag inte tror de kommer lägga som du. Nej, vi får se om ja. vi kan komma överens i det här. Det är ju alltid lite knepigt, men jag tänker mig att man får väl helt enkelt tänka sig kring regeringskonstellationerna. Så att det är någon sån här variant som gäller nu. Här har vi något slags kluster med regeringen. Kan vi säga att det är en höger och vänsterskala och det är ofta ekonomisk politik som är utgångspunkten för den? kan man väl säga. väl Ja, sen så är det ju alltid sådär frågan om vilka frågor man väljer. Vi har ju en del som spretar åt höger och en del som mm. spretar åt vänster. Men vi ser i alla fall att det finns ett kluster här med regeringen och regeringens stödpartier. Och Sen så finns det en opposition som börjar samlas här någonstans. Kanske inte är riktigt så, men... Lite... Ingen ligger långt ut till höger, utan det är mitten där. Nej, det, är, ja, det blir också en fråga om proportioner, men alltså, lite så här skulle jag säga. Vi ligger väl lite mer i mitten då, i mm -hmm. höger skalan än vad MK gör. Men att vi ändå kanske börjar närma oss lite grann i frågor om... Vad är det som gör att det är så tomt högerut? Ja, det är ja, en det är lång bräda. Alltså Allting är i mitten nästan? Ja, det är ganska mycket så i mm. svensk politik, skulle jag säga. Ja. Ja. Okej. Okay. Lite vikt åt vänster, kanske. Intressant, ja. det var alltså Sverigedemokraterna, eller din position där som sverigedemokrat. Då låter vi Mats Persson, liberal, håller du med? Ja. Nej, det gör jag väl inte helt. Jag skulle vilja skapa en liten klyfta där mellan... Två av allians, tidigare allianspartierna, får man säga. Tre. Jag ska jag sätta SD där. Att det som händer nu i svensk politik mm. är att två av partierna, COL, har ett budgetsamarbete och 73 punkter med eh, Miljöpartiet Socialdemokraterna. Det eh, drar politiken till höger och vi ser som vår uppgift i svensk politik från Liberalernas sida att driva politiken i liberal mm. och borgerlig ekonomisk eh, riktning. Borgerlig bo, Men det finns en ganska tydlig ideologisk skillnad mellan Liberalerna och socialdemokraterna, Och Det intressanta är, när, när vi gjort det här tidigare, det är nog att SD aldrig har betraktats som ett mittenparti. Men det gör du också. Eh, det är ja, väldigt få gånger som SD jag tycker, ligger där. Henrik får väl svara för det själv. Jag tycker ibland det är svårt att placera in Sverigedemokraterna. Mm. Jag har ibland lite svårt att... Men du har jag ändå lagt dem i mitten? Ja, just för att jag har svårt att placera in dem. Mm. För att Det är lite svårt mm. att veta hur de ska rösta i olika frågor och så. Men, men, men jag ligger inte bakom om Sverigedemokraternas position på den här kartan. Det mm. ligger inte jag och tänker på på nätterna. Mm. Utan jag tycker det, det är tydligt tycker jag att det finns en skillnad här mellan mm. S som är regering och C och, och L ligger L. till då. höger om Centerpartiet, Liberala. Jag tycker vi gör det. Ja. Mm. Varsågod och sitt. Då är det du kvar, Johan, Johan. Mm. Forssell, som alltså är moderat. Ska vi se om du håller med om den här bilden? Ja, det är ju spännande det här. Mm. Får man ta fram sin kreativa ådra här nu då. Och, alltså man kan ju se det på lite olika sätt egentligen men mm. också beroende på vilken typ av frågor det är. Om det är värderingsfrågor eller rättsfrågor som jag jobbar med eller just den ekonomiska politiken. Och det är klart man skulle kunna samla ihop januari partierna för sig, men de ändå ska utgå från den ekonomiska politiken, ta en liten egen take på det då, så tror jag ändå man får göra så där. Ja. Miljöpartiet vill ni egentligen ha där. Så då så. är Socialdemokraterna till vänster om Miljöpartiet? Ja, men jag mm. tänker att vi har ju också framgångsrika samarbeten med Miljöpartiet mm. på flera ställen runt om i landet, till exempel här i Stockholm. Jag tycker de har uppvisat lokalt faktiskt en större pragmatism än vad man kanske gör nationellt. Sen Sverigedemokraterna får vara här någonstans. Ja, lägger dem så där då. Jag tycker att Centern rör sig faktiskt allt mer vänsterut, även om man ja, någonstans i mitten tror jag. Och mm. så Liberalerna. Ja, sen lägger jag nog M där och nu har ju KD sagt nej till att slopa värnskatten, men jag lägger dem ändå här. längst ytterst. Det, ja. men det, det är inte helt exakt, men någonting sånt. Det intressanta är att man har ju talat om ett, block, ett konservativt block där Sverigedemokraterna skulle vara med. i det blocket. Eh, ser du det där? Nej, det egentligen inte, inte skulle jag säga utifrån att jag tycker ju att alltså, Sverigedemokraterna har väl lite... I vissa frågor är man väl mer här, just när det gäller ekonomiska frågor uppfattar jag mm. att partiet är mer där. Så mm. att det beror också lite på vad det är. Utan... Mm. Beror det här på... För det här är en stor skillnad mot eh, vad de som har varit här har placerat eh, Sverigedemokraterna. Då har de ofta varit mycket längre till höger. Du, du kan mm. väl sätta det, så kan vi prata om det. Har det skett en förändring eller är det, som du säger, det är osäkert var eh, Sverigedemokraterna befinner sig i olika frågor? Ja, jag tror många partier rör sig på den där kartan eh, till och från mm. och eh, Sverigedemokraterna är lite svåra att placera eftersom vi har svårt att, att bedöma var, de, var, var Sverigedemokraterna ska landa i olika frågor. Och så. Men... Ja, men vår ambition är ju att vara ett mittenparti i det avseendet. Ja. Att vi ska kunna ta bra idéer som kommer från ja, det, vänsterblocket och vi ska kunna ta bra idéer som kommer från, från högerpartierna och vi ska kunna kombinera dem. Vi försöker inte vara så bundna ideologiskt när det kommer till höger och vänster och Det där märker man till exempel att vi vill stärka a-kassan. En klassisk socialdemokratisk eller vänsterfråga. vi Samtidigt också kan se att man behöver sänka skatten för småföretagen. Till exempel för anställda. Att det, Men det, det ni har blivit mest kända för är integration, som är ju ditt, din fråga också. Skulle ni ligga längre ut till höger då? Ja, alltså om, man, om man tänker sig en skala att, att höger är mer restriktiv när det gäller invandringen, då skulle vi ligga väldigt långt till mm. höger. Och jag tror att det är många som kanske tänker så. Mm. så det beror lite på vilken typ av skala man mm. använder. Om det är en ekonomisk politik, Då ligger vi nog mer i mitten, mm. men är det fråga om till exempel strängare straff hårdare tag mot brottslighet, lägre in, minskad invandring, då är vi kanske mer åt det ena hållet. Vi ska hållet fortsätta prata sakpolitik nu, och ideologi inte minst. Så Sitt kvar, hörni. Vi ska prata om en fråga som framförallt väljarna är oerhört engagerade när man tittar på viktiga frågor för väljarna. och Det är hur man ska få bukt med gängvåldet och skjutningarna. Det sker ju hela tiden nu. Gängvåld och skjutningar det är någonting som vi hör om nästan varje dag. Nu igår utanför Stockholm, en väktare som blev skjuten och en man i en förort utanför Stockholm också som blev skjuten och dog. Samtidigt kan man se en eh, opinionsmätning som publicerades av Ipsos och DN. Eh, så är det sex av tio väljare som inte tror att politikerna kan stoppa skjutningarna. Och vi kan bara ta en siffra. Att för, förra året var det 45 personer som sköts ihjäl i Sverige. Mer än fyra gånger fler än för tio år sedan. En angelägen fråga för många väljare, ser man också. Och ett lågt förtroende, måste man väl ändå säga. Vad beror det här låga förtroendet på, tror ni? Det beror på att man historiskt sett inte har kunnat hantera problemet. och De har bara vuxit. Alltså, kriminaliteten har ökat, otryggheten har ökat skottlossningarna har ökat. Vi har fler människor som blir skjutna och som på olika sätt blir utsatta för andra typer av brott också. Inbrott, sexuella trakasserier och annat. Och Politikerna och regeringen har inte lyckats hantera det. Och Då kan man se att era väljare, där är förtroendet också väldigt lågt, att de läggs där för att politiker ska ordna det här. Ja, vi har ju väldigt lågt förtroende för regeringen, naturligtvis. Man, har ju Men man kan ju vända på det att undra om väljarna har lågt förtroende för att ni som parti skulle klara upp det också. Ja, jag tror att det är just därför som vi också växer och förtroendet för oss ökar. Alltså att man tror att vi behöver någonting annat nu. Vi måste byta ut mm. den här regeringen och få på plats en ny sorts politik för att kunna lösa det här. Jag tror att, alltså tittar man på hur svenskarna har sett på de här frågorna kan man mm. säga att det har ju hänt någonting nu, ganska nyligen. Mm. Alltså för några år sedan var det ju inte frågan alls i ropet utan det är ju ett av de senaste åren. Och förklaringen till det är ju inte så konstigt. Det är ju bara att öppna vilken tidning som helst eller titta på vilket nyhetsprogram som helst så ser man att det har hänt någonting mm. i samhället. Och jag tror att förklaringen till det du pekar på är ju att människor uppfattar att det finns en närmast akut situation här och nu. Det skjuts i närheten av mig, det sprängs ju nästan dagligen. En lång rad rån och, och sexualbrott etc. Men politikens svar på det är ju dels alldeles för få och de svar som finns de är väldigt mycket någon gång i framtiden. ska vi göra. Så här finns en diskrepans, en skillnad när människor känner att det är en akut situation precis här och nu. Men svaren från politiken, i de fall det överhuvudtaget finns svar, de ligger någonstans långt där borta. Och Då tror jag att då, då, då minskar förtroendet tyvärr. Och Då tänker jag att väljarna eh, kanske utan att veta det eh, tänker att det här är någonting där man måste gå samman och försöka titta inte strida om den här frågan, för den är så viktig. Man måste hitta en gemensam lösning, och det var inbjudan till den. gemensamma lösningen. Ni mm. gjorde en omsvängning. De bröt ju samman, de här förhandlingarna. Esti var inte inbjudna, och ni klev av mm. först och sen kom tillbaka och gick med på den uppgörelsen som regeringen föreslog. Ja, Alltså, vi tog initiativ till det där från första början och sa mm. att vi tror att uh, här finns en möjlighet nu att göra någonting konkret på, sig 6-12 månaders mm. sikt. Men det är klart att när det resultat och Vi försökte verkligen och vi gav regeringen flera chanser att återkomma, men när resultatet var för dåligt, alltså helt otillräckligt utifrån mitt sätt att se på saken, inte alls svarar mot de problem vi ser, då blev det inte relevant att vara med. Va? Sen kommer vi, om det kommer bra saker mot förmodan, inte att rösta nej till det. Men framförallt allt kommer vi försöka utveckla egen politik. och lägga För exasen. Ni var ju med på de här förhandlingarna. Och hur resonerade ni? Nej, men att, eh, nu är det dags för politiken att ta sig samman och eh, många människor, inklusive jag själv, känner en enorm frustration över att polisen eller tullen inte har de befogenheter de behöver för att kunna göra sitt jobb. Mm. Det, är nästan, det, är, det är nästan stötande när man, när man tar del av eh, tullen beskriver hur de stoppar eh, utländska kriminella gäng när de är på väg att lämna Sverige med bilar fulla med båtmotorer och de, de inte kan stoppa de bilarna, det, då blir man ju frustrerad. Så, så vi, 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 kände, vi kände att det var viktigt att politiken samlade sig. Och Det som har varit bra med de här samtalen har varit att nu finns det 34 punkter som, som driver politiken i en tuffare riktning som innebär att, att rättssamhället kan slå till mot kriminella gäng och göra mer. Kan du mer. ta någon av de här punkterna som du tycker var viktig i de samtal där ni var med? Ja, jag tyck, nej, men det det var tråkigt var att man, man inte kom hela, hela vägen. Från alltså Liberalernas sida ville vi att vi skulle komma ännu längre. Men om Och, du tar äh, något som du tyckte var bra? Ändå. Nej, men till exempel att man, man nu ändå vill titta på frågan eller säga att man åtminstone vill utreda frågan om anonyma vittnen. Det tycker jag är ett, ett bra steg framåt. För det är klart att vi ser ju nu hur, hur polisen har svårt att komma åt de kriminella gängen därför att folk inte vill vittna. Obligatorisk häktning vid fler brott? Och en av punkterna är snabbare lagföring, skärpta straff för brott kopplade till kriminella uppgörelser, skärpta straff för vapen och sprängningsbrott. Till exempel. till Det var ju några av de saker som var viktiga. Ni blev inte inbjudna, men tycker du att det ser... Tycker du en del av de punkter som jag läser upp är sånt som ni skriver under på? Ja, men jag tycker att det är otroligt bra att flera, flera börjar gå i den riktningen. Mycket av det här är ju förslag som vi har drivit i alla år och som alla partierna som nu har kommit fram till det här har röstat nej till det här i alla år. Men det är bra att man går i den riktningen, men det är för lite. Vi skulle behöva gå ännu längre. Dels när det gäller att ge mer befogenheter åt polisen och skärpa straff och såna här saker, men det är också en resursfråga. Så Vi har ju en situation idag där Kriminalvården har inte platser för alla som ska sitta i fängelse i Sverige. Domstolarna har inte resurser för att döma alla de som polisen fångar. Så där måste vi skjuta till resurser, och det är inte regeringen beredd att göra. Och Där har vi skjutit till betydligt mer än vad regeringen har gjort för att se till att hela rättskedjan fungerar. För Det räcker inte med fler poliser om vi inte också har tillräckligt med domare och fängelseplatser. Mm. Vill att säga? Jag, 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 ja. jag håller med både Johan och Henrik, att ja. det behövs mer pengar. Så det, och det och låter som i... det finns en gemensam inställning ja. till vad man ska göra egentligen? Ja, det finns en riktning, där är, är ja. gemensam, men, men det skulle behöva ske mer. Låt mig bara ta några exempel på vad jag ändå skulle, skulle ha önskat att man hade kommit fram till. Det ja, det här att tullen måste kunna stoppa utländska ligor som, som lämnar mm. Sverige när de, när de hittar saker och ting i deras bilar. En annan sak är att vi skulle behöva jourdomstolar där unga kriminella snabbt får ett straff och där sociala myndigheter snabbt kan komma in och, och hindra att de fastnar i kriminalitet. Så att eh, på punkt efter punkt finns det mer att göra och, och det är ju viktigt nu att vi också i riksdagen agerar eh, för att trycka på regeringen så att, eh, att vi fortsätter göra mer för att komma mm. åt de kriminella, kriminella gängen. Men hårdare ja. tag, det låter som att alla är rätt överens om att det behövs. Kan man säga så? Ja, här och nu behövs det. det. Alltså, men det är också så här när det gäller de här överenskommelserna. Det är klart att det är väldigt bra att komma överens, men det handlar också om vad man kommer överens om. Mm. Och Den detaljen, ganska viktig sak, mm. tycker jag har förlorat så mycket i den här diskussionen. Och där, utifrån mitt sätt att se på saker, man kan ju tycka olika runt vilka vilket parti man tillhör, men när jag lägger ihop de här två olika verklighetsbilderna, ett Sverige där det skjuts och sprängs nästan varje dag och sen de här 34 punkterna där väldigt mycket var jag närmast förutsättningslösa utredningar där det eventuellt kan hända någonting långt där framme. Då ser jag att de inte hänger ihop och då blev det liksom naturligt för oss att, att lämna. Men vi kommer ju nu att fortsätta presentera så här skarpa förslag. och Jag tror att här och nu... Alltså alla inser att, att det finns olika delar i detta. Man behöver jobba förebyggande men här och nu så är det oerhört viktigt att de här personerna som skjuter och spränger, de ska bort från gatorna. Och då löser man inte kanske en diskussion om hur skolsystemet ska utvecklas eller fritidsgård och den typen av saker. Det handlar om att rättsstaten ska visa sin hårda kärna här, helt enkelt. Fler ska lagföras och om man har det väldigt dåliga omdömet att begå brott då behöver man också sitta längre tid i fängelse för en lång rad saker. Till exempel då den här mängdrabatten där man ju dag inte ens utreder mm. för väldigt många brott för att det är ingen idé, man får ändå inget straff. Och då tror jag att väldigt många brottsoffer känner sig väldigt besvikna på. Mm. Det här är en fråga där man kan gå in i nästan varje punkt. och se vad man skulle kunna göra Men vi, vi stoppar så länge här. för Det finns något som också på många sätt tror jag hänger ihop med det här. Och det är att Sverige har förändrats, kan man säga. Jag hade Jan Gio här eh, som talade om sin bok i den här serien om eh, det här eh, millenniet, eller det här årtiondet, århundradet, förlåt. Och nu har han kommit fram till 80-talet, den andra dödssynden. Heter det. Och vi talade då om 80-talet som den här boken behandlar och då sa Jan Gio så här. 80-talet är, fast vi inte riktigt begreppet då, men det är den definitiva vändpunkten i socialdemokratins historia, kan man säga. Just år 1980 så är den svenska jämlikheten som störst. Sen har det bara gått utför och utför och utför och nu ökar ojämlikheten. Och du mer och menar mer. du i löner och I allt man mäter det. Alltså dödligheten för fattiga är ju större än för rika. Det är inte så konstigt, men nu ökar det där, till och med det gapet. Och, det här är en vändpunkt där det, det jämlika, det solidariska samhället inte längre blir ett ideal. Mm. Håller ni med? Ja, det jämlika att... samhället är inte längre ett ideal. Nej, det, det, tycker jag, det håller jag inte med om. Däremot så har han ju rätt i att vi ser tendenser till att klyftorna har ökat. Den största klyftan i Sverige idag går mellan den som har ett jobb och den som inte har ett jobb. Och den klyftan har stärkts betänkligt de senaste 5-10 åren. Vi ser ju nu barn som växer upp i miljöer där, man inte, där inte mamma och pappa jobbar, där man inte ser kopplingen mellan att det finns mat på, på bordet på kvällen och att mamma och pappa går till jobbet på, på morgonen. Och det är en väldigt farlig utveckling. Mm, och, och vi, ser ju, vi, ser, och vi ser ju hur... Under, vid framväxten av en ny underklass, där, där bidragsberoende går i arm. Från en generation Och till hur annan. löser man det här? då? För Det är ju liksom lösningarna som ju politikerna ska komma med inte bara en, en verklighetsbeskrivning. Ja, jobb före bidrag måste vara det som ska genomsyra politiken hela vägen. Mm. Det... Vad, vad tycker ni? Jag tror att Det är en väldigt stor fråga. Det ligger nog någonting i det Jan Guillou säger. Jag tror att en sån... sån definierande saker är just det att den socialdemokratiska regeringen nu har beslutat om att avskaffa värnskatten. Alltså man sänker skatten för de allra rikaste. Och Det är klart att det är en prioritering som man gör. Vi hade hellre sett att man prioriterar de pengarna till exempel på att stärka a-kassan nu när vi går in i en lågkonjunktur. Just eftersom vi vet att det kommer, arbetslösheten kommer att öka och då kommer man att behöva ja, stärka a-kassan för att inte klyftorna ska bli allt för stora. Det finns ett behov av att satsa pengar i skola och på kommuner inte minst nu för att hålla ihop samhället. Så att det är en prioritering som politiker gör på ett ekonomiskt plan. Eh, och, och det tycker jag att vi ser ganska tydligt nu om man jämför de olika budgetalternativen. Det här är ju mm. två vägar att gå kan man säga. Det, där man å ena sidan beskattar de som tjänar mest. Vi har de flesta miljardärerna i Sverige någonsin, till och med tror jag var någon som sa per, per capita i Europa. Vi har stora mm. klyftor som växer snabbt. Mm. Eh, ska man beskatta de som tjänar mest eller ska man eh, göra på något annat sätt? Nej men så till skillnad från Jan Guillou, så jag drömmer mig inte tillbaka till det här nostalgiska 80-talet med Pomperipossaskatter och där vanligt hårt arbetande svenska fick skatta 80-90 av sin inkomst. Jag tycker inte att det är ett gott samhälle utan, utan det är klart att, att Sverige ska hålla ihop och vi är stolta över den modellen men det måste också vara så, precis som Mats säger, att arbete lönar sig. Att, att jag får någonting i plånboken om jag ställer min klocka på morgonen, jag går till jobbet med min matlåda, jag gör min 8–9 timmars arbetsdag och går hem. Precis det det... samma sak som om man sparar och investerar. Mm. Och Det var ju det som var problemet under 80-talet, som sen ledde fram till en lång rad olika problem men senare. Men jämlikheten har ju inte ökat. Ojämlikheten jag... har ökat. Och människor som investerar, som är entreprenörer, som har goda affärsidéer, startar företag, om de gör det utveckla det i Sverige, skapa jobb för många människor och tjäna pengar på kuppen, då har jag inget problem med det. Därför tycker jag att det är bra att värnskatten slopas. Det är ju en straff, straffskatt egentligen på utbildning. Men den stora klyftan idag går ju just mellan de som inte har ett jobb och de som har ett jobb. Mm. Och jag upplever att här finns en diskrepans, en skillnad. Därför att vi talar väldigt ofta just om de här, de rikaste, men vi glömmer bort att det stora problemet är ju att väldigt många idag som vill ha ett arbete, som vill stå på egna ben, inte vara bidragsberoende, inte vara i utanförskapet, de får inte den där möjligheten att komma in. Men innan man inte får inte ett, sitt ett jobb, jobb att lägga pengar på a-kassan? Ja, nej, men Där tycker vi olika, Moderaterna och Sverigedemokraterna. Det tycker mm. jag också illustrerar den här och Jag mm. tycker att det ska löna sig att arbeta. Det ska alltid löna sig bättre att, att gå och jobba än att gå på bidrag. Om man inte kan jobba? Ja, men då om man har, är sjuk till exempel, då är det en annan sak. När mm. du talar om just a-kassan så tycker jag att det ska löna sig att jobba. Mm. Och Vi ser ju att det finns fortfarande höga trösklar för många människor, Framförallt för de med lite lägre inkomster. Och vad händer i ett land om ingen jobbar? Det, det, det man ser är ju också att så många är utanför och så många andra är innanför. Det har ju ökat på båda håll, och den här klyftan växer. Jag tänker ändå att... Är det skatterna som ska reglera det? Nej, alltså, jag, tror att, jag tycker inte att det är ett problem att vi har drivna företagare som blir miljardärer i Sverige. Nej. Det är inte ett problem för mig. Problemet är att det finns människor som inte har ett jobb att gå till och som är fattiga. Och Det är ju en grogrund för den kriminalitet vi satt och pratade om för, pratade om för en stund sen. Det är klart, kriminella gäng de, de hittar ju sina nya, nya kriminella i, i, i miljöer där det är fattigt och där människor inte jobbar. Och Då handlar det om, att, om man har kommit till Sverige, då handlar det om att lära sig svenska språket. Det handlar om att alltid ska löna sig att jobba. Vi behöver fler enkla, riktiga jobb. Det här att vi har haft en tendens i Sverige att vi har sett ner på vissa jobb. Minst debatten om, om rutavdrag för, för några år sedan där man, där man beskrev det som att det var jobb vi inte skulle ha i Sverige. Idag har ju alla, många accepterat det och det är ju mer av det vi behöver, att, att vi ser till att människor kan komma in, få ett jobb, jobba sig upp och därefter kunna stå på, försörja sig, stå på egna ben. Nu sitter ben. du med ett, eller ett parti, i ett regeringssamarbete. Tycker du att det går åt det hållet? I januariavtalet så har vi ju gemensamt, överens om att vi ska, vi ska driva politiken mot fler, fler enkla jobb och det tycker jag är bra. Man måste ju välja här, antingen så lever människor på bidrag år efter år eller så ser vi till att människor kan komma in på arbetsmarknaden. Lönen är lite lägre inledningsvis men man får möjligheten att komma in, visa upp sig på, på, på jobbet, lära sig saker på jobbet och på det sättet försörja sig själv och kunna stå på egna ben. Det är värt otroligt mycket, Och inte minst för de barn som idag växer upp utan att se kopplingen mellan, jag, mellan, nu, mellan, mellan det, jobb och att det finns mat. Hemma. Ja. Henrik Vinge, det, det, ibland så får man för sig att ni för en socialdemokratisk politik i vissa frågor, Jag tror själv du sa det. och fångar upp missnöjda socialdemokrater. i det en strategi? Nej, men jag, tror, jag tycker Det är intressant att lyssna på den här diskussionen. För att det man pratar om här är till exempel att det ska löna sig att arbeta, vilket naturligtvis vi också håller med om. Men den bästa strategin då det är ju inte att sänka skatten för de som tjänar allra mest, utan det är att sänka skatten på vanliga inkomster. För, för, för ja, sjuksköterskor, och snickare och lastbilschaufförer. Det är ju därför att det är där de allra flesta människor befinner sig. Och det gör ju vi. Och det handlar även om att sänka skatter kanske för de som tjänar allra minst. Garantipensionärer, höja, höja levnadsstandarden för de som har det allra Sämst, till exempel. För, för då på det sättet har du emot att det samman. blir fler miljardärer, entreprenörer som eh, kan också generera jobb? Nej, det, jag tycker naturligtvis att det vore bra. Eh, men det, det finns en, ett värde i att vi försöker att hålla samman samhället. Det finns något gott i att vi har en samhörighet och en, mm. en gemenskap i vårt samhälle. det är så Typiskt att vi pratar här om miljardärer, men alltså väldigt många som betalar statlig inkomstskatt, det är sjuksköterskor som jobbar extra, mm. det är personer med helt vanliga inkomster. Det är inte mm. några, några rika, utan det, det är hårt arbetande människor som idag upplever att det inte lönar sig tillräckligt väl att ta det där extra passet på jobbet, därför man får behålla sig väldigt lite i plånboken. och Det är klart att då får man ju välja vilket samhälle man vill ha, där det lönar sig att jobba extra där det lönar sig att investera och vara entreprenör, eller där det inte gör det. Och där är ni överens om att man ska sänka skatten för dem som ligger i mellanläget? Ja, vi sänker ju då skatten både för den som har väldigt låga inkomster och även för den då som tjänar mer. Och det är väl den kombinationen som jag tycker är rimlig. Men värnskatten har väl visat sig nu också. Den gav ju inte såna intäkter till statskassan, utan tvärtom så hade ju den ett pris också i form av att människor lämnar Sverige. Man startar inte företag här utan åker till andra länder. Etc. Två stora frågor som vi skulle kunna ägna att mycket tid åt men det här är ändå de, några av de viktigaste frågorna för väljarna. Tack för att ni kom hit. Tack. Vi ska gå vidare och vi